Här har vi en av våra tyska följare. Mm. Hur vet du det då? Ja, han hade ju tysk nummerplåt. Hur vet du att det var en följare då? Ja, men kolla i backspegeln så får du se. Ja, jag visste inte. Trevligt. Coming to a YouTube channel near you. Based on the incredible true story. Hej, nu är vi på väg till ett par riktigt goda vänner från Stockholm. De har en fin stuga i Gävle och dit ska vi åka helst på nu. Det här kommer bli en toppenhelg. Det här är helgen innan vi åker på vår riktiga semester. Härsligt välkommen. Ja. Skål! Välkommen till Sjötorp. Ja. Tack. Mamma kommer snart här och presentera det. Ja. Det är så häftigt. Det är 9 stycken nu och det här var häftigt. Men det här var ju lite rekorder faktiskt. Ja. Och ni är så fina. Ja, hoppa. Ja, 9 stycken är fan med rekorden på en morsan. Ja, det är så fint så. Ja. Ett år fick de med popcorn så hela generationen efter. Checka popcorn som fan. Jag hade så gamla påsar som de så poppade upp det där. Och jävlar vad de tyckte var gott. Har ni lite åt mig, jag säger mamma. Men det känns så här mysigt, hon kommer liksom presentera sina barn varje. Titta vad jag har. Jag tycker det bara liknar nästan att vi ska ha husvagn. Och den här rosa overall i bägge två. Och så får vi spriten. Får vi mera spriten där. Oj, oj, oj.
plamberat. Oil of the lie har vi på. Oil of the lie. Oj, hur håret annars? Nej, vad bra. Vi var ju dominikanska nästan vid gränsen till Haiti. Ja. Och då hade de sån fotofest där. Ja, vi skulle komma på. Men vi fick inte åka in. Det var så alltså. Ja, det är sant, det är sant. Jaha. Men vi var en gång. Det var en Porto Plata när vi var där. Ja, sådär ja. Så ska hon ta. Nu har vi spelet. Varsågod. Nej, på gröna. Nu åker vi vidare mot Borås. Vi hade jättetrevligt på Sjötorp och jättefint var det där. Men vi glömde av att filma helt enkelt. Men vi fortsätter resan ner mot Borås. Men nu börjar semestern. Ja, Äntligen. Första semesterdagen. Och vi har spelat golf på jobbet. Vi delar upp oss i lag. Och vårat lag vann. Och ni ska få se priset sen. Det var en jäkla fin termos. Men jag satt lite klistermärke så var det riktigt bra. Ja, passar våran kanal. Ja, verkligen. Våran så fin. Nu ska vi åka tanka. Tanken. Mm, sen brakar vi neråt. Ja. Mot Borås. Ja, vi kommer nog övernatta i Örebro skulle jag tro. Någonstans. Ja. Och så åker vi till Borås på fredag då. Ja, till imorgon. Till träffen då. Ja. Borås-träffen. Ja. Så ska vi vara där över helgen. Sen åker vi vidare ner till Tyskland. Och där var det extra mycket folk också hörde vi. För det är fotbolls-EM tydligen. Börjar väl idag eller imorgon. Och efter det så åker vi vidare till Italien. Men tyvärr regnade det så mycket. Ja, vi får se vart vi kommer. Ja, då tänkte vi ett tag. Ja, men vi styr om och åker till Frankrike istället då. Men då kommer vi på. Där är OS. Så det är inte mycket bättre. Nej, vi får se vart vi hamnar. Ja, vi får se vart vi hamnar. Om vi hamnar i Italien eller om vi ser runt Danmark bara. Ja, för att det ska bli den riktiga semesterkänslan då så måste vi börja med en glass. Glass. Med chokladströssel på. OK8-strössel på. Fantastiskt gott. Bästa semestern. Ja, då fortsätter vi att resa mot Borås fredag morgon. Vaknar vi av att Anderssons bodelsbatterier hade kurka ur på natten. Ja, helt slut. Så då hade värmaren blivit överhettad för att fläkten inte orkar driva. Och tänkte vi att det är nollställsel när vi byter batterin, så jag byter batterin åt han då. Åkte in till Mariestad på Mekonomen där, fixade två batterier. Han hade jävligt tur, vi kollade batterierna. Två stycken skulle han ha, kostade 9000. De där stod på fel hylla, så han fick dem för typ 3000. Så han hade jävla tur. Det var jäkla tur. Ja, men sen... efter det då satte vi oss och fika, tog en kaffe och åt en munk. Och då upptäcker vi att någon har kört på våran breddmarkeringslampa. Hette den så? Breddmarkering. Ja, positionslamporna bak högst upp.
Så då måste vi försöka fixa till en sån innan vi åker. Och lite om markis, flärp på markisen var borta. Ja. Ja, det är bara en sån detalj som inte gör någonting. Precis. Men i alla fall, värmaren på Anderssons bil gick ju inte igång i alla fall. Då skulle man resetta. Nu finns YouTube så man kan kolla videor. Då skulle man in i värmaren. Ja, det heter ju inte värmaren, men ugnen eller fan, kamin eller vad man säger. Värman. Ja, skulle in där och i kretskortet och ta bort plus kabeln och låta den vara borta en stund, satt baksan. Då funkar det. Så nu är vi på gång igen, efter vägen. Ja. Ja, så vi är utsättning följer, som de säger i Amerika. Vi har äntligen kommit fram till Borås och Boråsträffen. En träff som jag väntar på ända sedan i vintras. Det ska bli riktigt roligt och spännande. I'm way too good at keeping you from getting in. I've seen exactly how this ends. I never get too close, afraid to lose again. 'Cause I'm thinking back to 17, when I was young and so naive, falling into love like such a fool. Yeah, I was dumb, but she was mean. It broke my trust, and honestly, I never wanna feel that hurt again. I'm so dumb, breaking down my walls for someone to break me till I fall apart. Loneliness is not that hard. Ja, då har vi varit på Boråsträffen då. Mm. Hur tycker du att det var då, tycker du? Jo, jag tyckte att det var lite synd. Jag hade förväntat mig, jag hade längtat ända sedan vi bokade i mars. Eller vänta och längta. Och sen när vi kommer så hamnar vi på fel sida. Kanal, eller ån där. Ja, det var en å där. Man åkte över en bro och där var dösiare. Ja. Alltså det var bara sådana som använde toaletten när de skulle gå och diska eller gå och duscha som gick förbi där, och det var ju på de, det området då. Ja. Och vi hade 150 klubbor från Fagersums karamellfabrik i Hudiksvall och så lite godis bredvid så här. Men det kom ingen folk där så vi blev inte av med en enda klubba. Nej,
Men Andersson som vi ska åka med till Tyskland och Italien, han uppskattar det för han har fått många klubbor. Han sitter och äter klubbor hela tiden och kör för att inte bli trött. Och det är faktiskt tips ju. Ta med en Hudik People-klubba när ni ska ut och åka, för blir man trött och man tar en klubba, man blir pigg på en gång. Ja. Det kände jag då. Mm. Men så tänkte jag, då får man väl hål i tänderna några ställen, men man får se till att borsta dem då till varje gång man stannar. Och det var ju mycket utlänningar, så här, tyska bilar var det mycket, men det var sen som hade folk hade avbokat, då hade de fått släppt in och då var det tyskar. Och de tyckte att man skulle vara knäpptyst om, så det var inte så mycket part där. Vi var hos ett par som vi träffade som hette Cecilia och Stefan Nilsson. Ja, jättetrevligt. Ja, där var det ett stort gäng som satt. Ja, det var riktigt roligt. Det var lite roligt, för då kom det ut en tant, vi säger att det var en tant som kom ut och sa, frågade om vi kunde sänka volymen på bandspelaren. Vi spelade inget högt heller, men vi satt och pratade och spelade musik och så kom hon ut och tyckte att vi förde ett jäkla liv. För hon försökte sova, hon kunde inte sova helt enkelt. Men då sa vi så här, ta en öl och kom och sätt det. Ja, då var det fart på kärringen. Då började hon dansa och hon var jätterolig. Ja, absolut. Ja, då kom ju några tyskar ut istället då, och sa till oss att vi var tyst. Och då tyckte hon som kom ut först och klagade, vi har ingen hög volym utan vi sitter här och har kul. Så hon tyckte att hon kunde bara gå och lägga sig igen. Ja, men vi har barn som, ja, men jag tycker inte en sån barn, så höj volymen, du sa hon. Det var ju lite roligt. Ja. Liksom det hon ville att det skulle vara tyst, då skulle det vara tyst. Men sen är tyskarna kommit och sket hon i dem. Ja, precis. Ja, alltså, men det var olyckligt att vi hamnade på fel sida. Det hade varit roligare att vara mitt inne i smeten. Ja, vi gick ju, där folk rörde sig mer. Vi gick ju över på andra sidan ån. Och då var det, man skulle ha egen stol med sig, då ska man gå och släpa på stol och bord kan vi inte släppa med, så det var ju ganska långt ändå. Ja. Så då tog vi med stolar då, men då satt de typ i en rundring, rundring på ängen liksom. Det var svårt att komma in, för man kunde inte liksom tränga sig in någonstans. Det var en sluten krets kan man säga. Ja. Så vi hamnade ju på sidan om, så, men Tommy och Annika som vi också hade med oss, Tommy ropade dit någon som gick förbi eller började prata med någon, så de kom och satte sig. Och han var lik både kungen och Jerry Williams, så nu vet ni ju precis vem det är, för det fanns ju bara en i världen som var lik både kungen och Jerry Williams. Ja. Men han var jätterolig, han var lite tillfrisknad, men han var jävligt rolig tycker jag. Ja, de var trevliga båda två tycker jag, sitta och surra med. Så. Ja, men sen vart ingen, då gick de och sen då hamnade vi utanför igen. Så då gick vi tillbaks till våran sida då, där vi hade blivit placerad. Och så gick vi till Stefan och Sissi och festade lite. Ja, satt vi där och festade lite. Men så ville Annelie ändå gå och träffa de här stora YouTube-aktörerna. Ja, de som jag följer på YouTube. De riktigt stora som har flera tusen följare. Ja. Vi är bara en liten kanal på drygt 400 följare. Ja. Men det var ingen som var ute där. De hade någon party vid någon husbil, ett stort partytält. Så vi gick förbi där fram och tillbaka. Jag hade lite öl med. Tänkte att nu blir vi inropade. Bara, ja, titta där är Hudik People. Kom in och festa med oss. Ingen kände igen våran kanal. Men så vi gick där. Men Anneli gavs inte. Jag sa, men vi går tillbaka till Stefan och Sissi. Nej, jag vill träffa mina idoler, sa hon. Nej, men vi gick där fram och tillbaka. Ja. Och till slut så tröttnar de i tältet, för då skulle hon Sanning Rolling McKay. Ja, då träffar vi på henne. Då var hon trött och skulle gå hem och lägga sig. Men då nöp vi till och sa vi satt och stod och pratade med henne en halvtimme kanske. Ja. Stackaren, hon som skulle gå och lägga sig. Men hon var jättetrevlig. Ja, så jättetrevlig. Otrolig människa. Mm. Hon är jämt glad på filmerna och det var hon i verkligheten också kan jag säga. Verkligen. Jättetrevlig människa. Ja. Innan på dagen så hade vi träffat Hasse från Åsa från Julhuset Rullar, eller vad heter det? Julhuset Rulle. Ja, Julhuset Rulle. Mm. Han var jättetrevlig. Han också, liksom, jag kände så här connection. Liksom, det var samma humor och samma... Ja, ibland känner man om man... passa ihop med någon. Ja, och han skulle jag vilja söra mer med. Vi skulle träffas mer på lördagen, men då var det ju jätteregnigt så det var ingenting. Nej.
Ja, men sen då när vi måste låta Sanne gå och lägga sig då, så tänkte vi, ja, då är det mitt i natten så vi måste också gå. Ja. Men då kommer Ludde från Our Third Home. Ja, det är lite svårt för engelska, hör ni kanske. Ja, men då kommer han ut och han är den första husbilsbloggarkanalen som jag följde i alla fall. Mm. Så det var lite roligt att träffa han då. Och han, vilken underbar människa. Han var ju super, super trevlig. Ja, han, ja. Ja, det var synd att vi inte träffade dem tidigare på dagen och började prata med dem. Ja, för då hade precis. Vi kanske fått flippigt att vi också kom in i tältet. Ja, inte stå utanför. Nej, precis. Nej, men då var det, tog jag sörja med han en stund. Nej, det var en kort stund bara. Men sen så, ja, då var det dags att gå hem och lägga sig. Och sen dagen efter blev det regn och då var det helt dött. Så, men sen efteråt såg vi att de hade tydligen samlats i servicehusen och haft lite partys där, men det missade vi totalt. Ja. Yes, yes. Så. Ja, så kan det vara. Ja, så det var ingen lyckad träff för min del tycker jag. Ja. Jag är lite besviken. Jag hade längtat så hemskt mycket. Ja, du har ju sett fram emot det här ända sedan i vintras. Ja. Nu ska vi åka på Boråsträffen. Ja. Ja, vädret var väl det som satt i käpparna. Ja, man är väderberoende. Och sen just att vi hamnade på fel sida. Men det... Så poängen där så tycker jag att de kunde haft ett litet partytält eller någonting. Så att man, liksom, nu fanns ju partytält vid husbilar, men där går man inte in och pratar. Helst inte när man är så blyg som jag är. Men så nu kunde man haft ett litet tält, så kunde man gått lite musik in i tältet. Så här, en Bluetooth-högtalare hade räckt det. Men nu var det mer som ett väckelsemöte tyckte jag. Folk satt där bara... Nej, folk satt där. De satt ju och pratade med varandra runt omkring där, men vi kom inte in. Nej, vi kom inte in. Det var ingen som brydde. Vi kände sig att man störde. För om man sa hej och så bara hej och så tittade de bort på en gång. Ja, skitsamma. Så är det. Jaha. Ja. Anneli ser fram emot nästa träff. Men jag säger då får du åka själv. Ja. Det var inte min grej. Nej. Det var det inte. Vi får väl se hur det blir. Mm. Kanske när vi har blivit stor etablerat, när vi har över 1000 följare. Då kan vi hänga med de stora aktörerna. Precis. Ja, så blir det väl. Ja. Ja, men det är... Och så Kent och Annikas kanal. Också roligt, jättebra. Men de var inte där. Hade de varit där så hade det varit roligt för... De känner vi lite grann nu när vi träffas och de hade varit roligt att ha hängt med faktiskt. Så absolut. Jag saknat inte de kom dit. Saknade dem. Mm. Så följer ni inte dem så ska ni följa dem. Kent och Annikas. Vad heter de? Heter de bara Kent och Annika? Nu står det still i huvudet på mig. Ja, jag tror de heter Kent och Annika. Men... Det var väl inget mer än så? Nej. Nej. Nu ska vi till Tyskland, så vi säger ad Wiedersehen. Wienerschnitzel. Ja, vi ska käka Wienerschnitzel. Bra, bra. Bra, bra. Over and out. Har ni frågor så kan ni mejla. Har ni inga frågor, stäng bara av för nu är det slut.